Tjena folket, Joel här. Välkommen till en ny video på min kanal. Ja, igår var jag på Liseberg och gjorde en jättebra och lång vlogg. Då vill jag bara fråga er, vad tyckte ni om vloggen som jag la upp på kanalen? Ja, var den jättebra? Var den dålig? Hur var den? Ni får ju kommentera om vad ni tyckte, hur den var. Ja, kommentera det. Det var en bra vlogg från Liseberg. Och även från konserten med Ikona Pop. Ja. Ja, så jag vill gärna veta vad ni tyckte. Ja. Jag hoppas den vloggen får många gillningar och många visningar. Ja. Så jag hoppas på detta. Mm. Ja. Så det var min jättelånga vlogg. Längsta vloggen jag någonsin har gjort på Liseberg. Ja. Men jag hoppas. Ja. Men nästa torsdag ska jag dit. Då kanske vi ses igen där. Mm. Har det gått allihopa? Kul att ni gillar mig och min kanal. Ja. Ni är så guldvärda. Ni är bäst. Hej då!